Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Baltic för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, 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 oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Oh, oh, oh. Svejt till lackar, ja, ja. Oh, oh, oh. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejta. Vi ska vara